En kampanj förs på sociala medier för att få Alko till varuhuset Minimani, skriver Vasabladet. Ja, det är säkert trevligt för Vasaborna om det händer. Ja, men det är just det som jag inte tror att kommer att hända. Minimanis vd Heikki Tynjälä säger att han har sett uppropet på Facebook, men ingen har kontaktat honom. Just nu har vi inga sådana planer som kampanjen driver, säger Tynjälä. Ja, vad säger Alko då? Alko har inga planer på att öppna en ny butik i Vasa eller flytta någon av de tre redan etablerade. Erkki Tommila, chef för affärsläge vid Alko, säger att Alko inte har fått någon förfrågan om en ny butik vid Minimani. Så rubriken kunde ha varit ingen Alko på väg till Minimani. Precis, skulle folk bara kommunicera med varandra så skulle man slippa läsa sådana här nyheter. Skärpning Vasabladet. Skärpning Alko. Skärpning Minimani. Skärpning Facebook. Skärpning Vasa.